Je aprirò. Yes. Sedan man kan åka två på de här, det vart jag förvånad över faktiskt. Mm, faktiskt. De borde ju. Det är knappt på plats en till då, ja. Där tycker jag. Precis. Sitta knät eller sitta på huvudet. Vända. Vadå? Vadå? Varför? De kommer på fel sida. Bergen här. Det gör vi ju. Man trodde man kan möta upp dem, men det gick inte bra. Ska uppgradera med så de får nitro. Mm. Det vore inte helt fel. Ja, det är så mycket man ska ha. Mm. Man kunde sätta vapen på de här också, visst kunde man. Ja, tre olika vapen fanns det. Mm. Men det är fan alltså. Nej, hur värt det är egentligen? Då går jag ju rätt fort. Ja. Så man kunde ha någon slags lätt anti-vehicle-vapen på, men hur länge skulle man vilja ha en standoff mot ett fordon? Är det i stort sett andra ATVs och infanteri? Så. Ja, typ. Wow, shit! Jag var kuperat. Mm-hmm. Slavlyserna som gäller kanske? Kanske. Det är så snyggt. Jag vet, det är det som är det drygaste. Vet ni, jag får flashlight. Jag kommer ha den här på hela tiden. Förstår det. Folk har blinkat med baklyset. Gör det. Går det igång på... Ja, det gör det. När man gör handbroms. Mm. Man skriver att de går lite snabbare. Mm, lite snabbare. Nu är det saker i luften framme. Mm. vart är vi då? Vi är där. Mm. Fortsätta mot Kruxstra eller? Ja. Och sen upp där. Ja. Eller nej, vänta, varför? Biolab känns väldigt stort. Mm. Amp station också är rätt stort. Mm, men vi kan svänga vänster innan den. Mm. Och så kanske vi kan åka över terrängen ovanför Araxicom. Jag vet inte om det går. Men det är hellre det än att åka igenom den där skiten. Mm. Vi provar i alla fall då. Ja, vi tar oss till Krux först i alla fall. Ja, precis. När vi kommer dit. Wee.
Här bombas det. Mm, jag hör det. Typ så mycket terräng det bara går norrost här och försöka ta oss mot den här Araxicom. Mm, jag sätter en waypoint på den då så kan vi se om vi kan göra någonting där. Okej. Flyg ovanför oss va? Mm, det nyss i alla fall. Vi ser oss här. Nice. Det är en borta, men han är inte mot oss. Han är en bit bort också. Mm. Sitta på basen. Sticka. Jag försöker. Försöker köra så nära typ terräng och grejer som är grejer. Oh, shit! Försöker låta bli lysna nu i alla fall. Ja. Det är faktiskt tur det att, att det är så mörkt nu. Mm. Där är en fiende sand. Nej, det var det inte. Synd att mitt backpack lyser. Lyser som fan gör det. Känns ju lite väl. En infiltrator. Hur går det? Bra, du klarar mig i alla fall. Behöver du laga den där så kan jag göra det. Ja. Inte nu. Det känns som att den borde behöva det, men tydligen inte. Nej. Det är typ två lägen. Antingen klarar sig det så sprängs den. Precis. Det var någonting som sköt uppåt i luften också. Mm. Ska vi klättra resten? Ska vi dumpa dem här nu? Det skulle vi kunna göra faktiskt. Alltså dit och här skulle vi kanske kunna. Fan, de kan ju klättra de här sakerna. Där tog det stopp. Ja, min med. Ah, min rullar neråt. Ja. Så här. Fan, jag är för långt bort nu. Rätt jobbigt, för den går liksom ganska fort. Men ändå liksom tillräckligt sakta för att de ska hinna hit. Precis. Det är bra. Ja, jag håller koll mot trappan ner och träffar. Thank you.
Ja, det var bra om man kunde uppgradera så att det går snabbare på något sätt. Mm, man kunde specialisera sig på kappan. Om man var liksom en skåd så gick det fortare. Ja. Eller en liten skåd eller någonting sånt. Precis. Skåd på mindre än 5 pers. Mm. Nu har vi den snart. Då annor där. Tack. Jag sköts bara för att det ser snyggt ut på filmen. Ja. Sweet! Ska vi se här om vi lyckas attrahera på någon. Vill jag nog typ dra härifrån ganska fort annars. En ser Arsenal uppe där. Mm, sånt som är. Hur tar vi det? Ofta de lever, ATV-erna. Mm, de gör det. En minut till på min del. Ja. Kubba! Så fastnar jag i ett jävla fönster. Ska se, mina glider ner en bit då. Det är din. Knuffa ner. Fan, gick inte. Upp! Japp! Jag ska se där uppe är någonting i himlen och skjuta neråt. Åka rakt mot waypointen. Mm. Jag tror faktiskt att det går. Ja då, jag kom över. Jag är klar. Oh jävlar, nu var det bumpy. Oh fy fan! Shit. Åh herregud, jag tog mig över utan att dö. Fan. Min spinner bara. Oj, nu händer det grejer. Jaha, det är smurfarna som slåss mot de lila. Mm, okay. Violerna. Yes, nu är det också. Så siluetten över krönet. Det är som jag kommer över här också bara. Det glider bara. Ja, hela fart. Här har vi 3 points ju. Kom ihåg att jag parkerar under träd. Mm. Det känns inte som att det kommer gå så bra. Nej, det tycker inte jag heller. Det känns för stort och det känns som att det kommer... Vi behöver ju A och B också. Mm, precis. På något jävla sätt. Jag vet inte hur det ser ut. Ska man sprida ut så att alla samtidigt? Eller hur fan ska man göra? Bra fråga. Jag tycker du ska gå och hacka tankkontrollen. Mm. Det är det första vi gör. Vi fixar alla dem. Flygplan och grejer. Mm. Sånt kan vi plocka. Mm. Jag
Eller vänta, kan inte du köra infiltrate eller ta en sån här infanterigrej så kan jag byta till infiltrator också. Ja. Det låter faktiskt smart. Det blir enklare för oss att hålla oss för liv då, tror jag. Mm. Nu kan vi hacka några. Han kommer upp på våningen här då. Har du sett några trappor? Nej. Fan. Väl, men kan inte du laga dem? Inte om de är fiende. Nej, okej. Ser inte ut som att komma upp då. Nej. Vad fan? Kul om de gjorde det på flit för att ingen skulle hacka dem. Ja. Ta dem där i alla fall. Vad fan? De tror sig också. Ja. Fan har de... Jaha. Ja, jo, det är väl i och för sig ganska smart för det går, då måste man ju ta över det. Precis. Om det är så det är tänkt, men jag tror inte det är så tänkt. Jag tror de bara släkar. Det är inte helt omöjligt. Men kanske de släkar om vi försöker ta saker också. Fan, är det också trasigt? Shit. Ja, nu börjar knäppa saker då. Mycket flyr runt omkring. Ta B också, det ser bra ut. Ja. Jag håller med. Slipper vi båda dö samtidigt? Precis. Utan det så sätter jag ner en skådbikon här utanför. Det kan du. Stå, tank våra ATV där. Okej. Ser du skådbikon? Jag är inne i ett hus. Okej. Den är stor och röd och lyser i alla fall, kan jag säga. Du är skrät. Lyset typ 20 meter upp i luften. Bra. Ja, det är de man brukar se. Ja, det var det. Ja, nu har vi alla de här, så det är ju jättebra. Jag har ingen C4. Inte jag heller. Men nu har vi en kompis här också. Jag ska se, om vi tar stället blir... Måste du laga alla? Ja. Saker. Ja, där. Men du, jag måste gå jättenära för att den ska dyka upp för mig. I alla fall så på den nu. Men jag har låg grafik på. Ja, men ändå. Det är inte helt omöjligt. Det är inte en säkert att fina ser nu överhuvudtaget heller. Det är sant. Får hoppas att de inte gör det. För det är lite av en giveaway. Ja. Jag försökte ställa den på ett så diskret, eller på ett så diskret ställe som möjligt. Ja. Kan du använda den en gång till eller den använda? Nej, det är coolan på det. Ja. Ser ut så. Tog den tillbaks benen. Hur det gjorde de? Nu jävlar. Ska du få smaka på shoppen? Nu försvinner min ATV också. Nu är de på C alltså. Då tänker jag vänta utanför på att han springer ut, så han hugger i ryggen. Sätter mig i trä. Där. Vad läskigt det blev, för jag tappade bort honom. Okej.
Du som, han flög upp i luften, sen bara försvann han. Bra. Mm. Man ser honom inte heller. Typ landade i trä eller något. Ah, vad fan, han är ju här. Okej. Okay. Lugnt och metodiskt. Jag bara öser med snappen. Okay. Så lugnt var det inte, så metodiskt var det inte. Tog den? Nej. Nu. Bra, bra. Du som har cloakat. Jag satt i en jävla buske och lät han springa förbi mig, sen bara försvann han. Mm. Jag cloakat och sprang fram till staket här och ställde mig och försökte ha uppsikt ifall att han kom upp. Ja, ja. Ner mot dig. Och sen kollade jag bakom mig, då var han där. Såg mig inte. Ship tippers. Va? Så det. Beware griefers. Surveillance drones will be prosecuting ship tippers in the warp gates. Vad fan.